Hej, jag heter Andreas Sundgren Graniti och jag är vd och grundare för Brännans Cider. Jag står på Röbäcksdalen utanför Umeå och här har vi just planterat 1000 äppelträd. Den första äppelodlingen i Västerbotten i modern tid. Från den här platsen ska vi förstås producera en cider på de äpplen som odlas här. En cider från en helt ny äppelterroir i Europa som ska slå hela världen med häpnad. Men det ska också bli en utbildnings- och undervisningsplats för alla som vill odla äpplen och frukt i norra Sverige. Därför vill vi nu via Kickstarter bjuda in er och bidra genom att adoptera ett av de här 1000 äppelträden på Röbäcksdalen. Så att vi kan driva en äppelodling som kan vara till nytta för många generationer framåt. Tack för ert bidrag.